Vilken är förändringsfaktorn? Så vi ska titta på förändringsfaktor här. Det är ju 30% rabatt och rabatt är ju hela tiden minus. Du får betala mindre. Så om du vet att det är 100%, i decimal är ju 1, därför att det är decimalform, det är 1,0 egentligen, men 100 dividerat med 100 är ju 1. Så 30%, om du dividerar det med 100 igen, det är ju 0,30 eller 0,3. Så förändringsfaktorn är lika med skillnaden mellan dessa, 1 subterem 0,3 är lika med 0,7. Hur mycket kostar maskin nu? Då har vi förändringsfaktor är lika med ny värde dividera med det gammalt värde. Jag brukar använda en triangel för de elever som har svårt att komma ihåg saker och ting. Så har vi ny värde, gammalt värde. Så har vi förändringsfaktor. Så om vi räknar för nytt värde, vi måste multiplicera förändringsfaktor med det gammalt värde. Samma sak här som du ser här redan i formen här. Så, nytt värde är lika med det gammalt värde eller förändringsfaktor som är 0,7. Multiplicera med det gammalt värde som är 3450 kronor. Då har vi 3450 multiplicera med 0,7. Så där, det kostar 2415 kronor nu. Om du vill lösa den med ekvation, det går bra också. Så kommer du ihåg bara den här, då tar det mycket längre. Så förändringsfaktor skriver 0,7. Är lika med nytt värde, skriver du som x. Och sen gammalt värde är det 3450 kronor. Så för att kunna befria x med ekvationslösning så har vi 3450 kronor. Multiplicerar vi båda led. 3450 kronor. Så att x är lika med den produkten av den exakt samma som vi har gjort innan. Så du får välja vilken metod du vill ha.